Sådär, då är klockan ett och vi inleder. Jag heter Lena Bartosson, generalsekreterare för Folk och Försvar och jag vill hälsa er alla hjärtligt välkomna till det här seminariet som kommer att handla om Försvarsmaktens aktuella perspektivstudie. Ja, de så kallade perspektivstudierna som Försvarsmakten levererar är tydligt kopplade till försvarsbesluten. Syftet är att identifiera förändringar eller trender både i omvärlden och inom Försvarsmakten som kan leda till förändringsbehov av Försvarsmaktens strategiska inriktning eller utformning. Man tänker långsiktigt. Tidshorisonten är bortom 10 år, alltså 10 till 20 år kan man säga och det handlar alltså om att belysa nuläget, identifiera vägval alternativa koncept och behov av strategiska beslut som är avgörande för nästa försvarspolitiska beslut. Försvarsmakten har lämnat in ett antal delstudier förra tisdagen. Den 1 oktober så lämnade Försvarsmakten över sin slutliga rapport eller redovisning till Försvarsdepartementet och det är alltså om den här studien som det här seminariet kommer att handla om. Ehm, upplägget är enkelt. Först kommer vi att få en presentation av vad som står i studien och därefter blir det en gemensam diskussion och frågestund. Ni är alla hjärtligt välkomna att delta i den såklart. Vi webbsänder seminariet, det ligger uppe på Folk och Försvars hemsida, även i efterhand. Och det gör att det är viktigt att tala i mikrofonen hela tiden. Vi har en timme på oss och för att utnyttja tiden effektivt så vill jag nu välkomna och lämna över ordet till chefen för ledningsstaben generallöjtnant Jan Salestrand. Tack så mycket för det. Nu ska vi se om jag också hörs här. Jaha ärade deltagare, trevligt att se att så många är intresserade av detta ämne. Jag har också med mig översten Ronny Modig som sitter på främre bänk som har varit den som hos mig har arbetat och lett arbetet så att när vi kommer till frågestunden så kommer jag biträdas av Ronny när vi kanske kommer ner på detaljer som jag inte eventuellt klarar av. Jag det är 25 minuter att presentera det här på och det gör att jag har försökt att korta ner det så att inte lägga för mycket tid på uppgiften och metod och annat. Men låt mig då säga bara att uppgiften gavs till Försvarsmakten i regleringsbrevet 2013. Och Vi har egentligen inte haft den här riktigt gedigna treårscykeln, med där vi har en viss, av tradition en viss cykel där vi på tre år rullar igenom en hel perspektivplan. Den har, av prioriteringsskäl och annat så har den inte varit lika djup. Men vi har lämnat någon rapport innan, som vi sa omvärldsrapporten, och nu har vi jobbat med denna under ganska kort tid för att då, som det står i uppgiften till oss, försöka fokusera på sådant som kan vara relevant inför nästa inriktningsproposition. Huvuddokumentet är på 60 sidor, det finns 11 fördjupningsområden som omfattar 70 sidor. Och jag kommer inte nu med hänsyn till tiden, kommer jag inte att beröra alla dessa utan försöka att ta upp det som krävs för helheten för att då också kunna förstå och koppla det till våra slutsatser. Och jag vill börja då med några utgångspunkter och de här är väldigt väsentliga därför att de här är antaganden som vi har lagt till grund eller slutsatser som vi redan på förhand har kring några områden och som vi då inte för variationsresonemang om i, i själva studien. För det första, den försvarsreform som beslutades 2009, den ligger fast. Och med detta menar vi då inte Insatsorganisation 14 per se, utan de bärande principerna. Nämligen att det ska vara tillgängliga och användbara förband utan något större krav på återtagning. Och Ni som sitter här är väl förtrogna med hur det förhöll sig före 2009. Då hade vi nästan hälften av vår insatsorganisation hade tre års beredskap. Och ska man vara riktigt kritisk så kan man säga att många gånger var det inte ens förband för de var inte sammansatta fullt ut till förbandsenheter. Och vi är ju på den resan att bygga upp den här tillgängliga Försvarsmakten. Vi har också eh, lagt som en princip att den frivilliga personalförsörjningssystem som vi har också fått, det ligger också fast. Sen står det i uppgiften att vi ska beakta slutsatser i försvarsplaneringen. Vi har under de senaste två åren jobbat mycket aktivt med att ta fram en försvarsplan. Och vi har en nu med en grundoperationsplan med ett antal omfall som, som täcker in ett antal olika scenario. Och vi har fått fram rätt mycket slutsatser i de spel och de resonemang som har varit kring detta. Vad det gäller själva perspektivstudien har vi inte av tidsskäl hunnit med så särskilt mycket särskilda spel för det. Vi ska ta hänsyn till den långsiktiga ekonomin står det i uppgiften och vi lämnade den första mars, som också ni vet, in på regeringens anmodan, svar på det som kom att förkortas RB7 eller regeringsbeslut 7 som egentligen var en uppgift att titta på hur ser kostnadsutvecklingen ut på det nu liggande beslutet om att spola fram det till 2019. Slutsatserna var tydliga. Vi ser att det är en obalans mellan uppgifter och resurser. På förbandssidan så rör det sig om en dryg miljard och på materielsidan är det större där vi talar om ett materielbehov på 2 till 3 miljarder per år om man ska kunna upprätthålla en god förmåga i insats, den nu beslutade insatsorganisationen. Och med det priskompensationssystem som finns, inte minst på materielsidan, så accentueras ju det här när man spolar fram tiden efter 2020. Vi räknar på materiellområdet så tappar vi ungefär 300 miljoner per år på grund av att krigsmateriel kostar mer än den konsumentprisindex som vi ersätts eller kompenseras för. Sen har ju regeringen i den nuliggande budgetpropositionen lagt förslag som kraftfullt förstärker förbandsanslaget. Eh, och det ser vi väldigt positivt jag vill verkligen understryka det. att Det är väl första gången, nu har inte gått tillbaka till när, när vi har fått ett, ett substantiellt påslag på försvarsanslaget. Mycket positivt, men det förändrar inte i grunden de slutsatserna. Därför att det är fortfarande inte minst på sidan som vi ser ett bekymmer och en, en obalans. Vi har eh, utgått ifrån en prolongerad ekonomi. Och de som har varit med tidigare här och jag ser många av herrarna och damerna, vet ju att det funnits tider när vi har räknat med perspektivstudier, haft 11 om inte var till och med ännu fler ekonomiska nivåer. Därför då var det politisk styrning, alla partier skulle ha minst ett, om inte två eller tre till och med, att få belyst. Det har vi inte haft den här gången utan vi har själva, vi ska ta hänsyn till långsiktig ekonomi står det, men vi har tyckt att det har Vare sig tiden eller uppgiften som sådan är relevant tycker vi om vi utgår från någonting annat. Vi har lämnat in vår omvärldsanalys redan 2012. Det finns vissa kompletteringar här och försvarsberedningen har ju nu i sin första rapport också gjort en, en ganska, eller ganska en mycket gedigen genomlysning av, det, av omvärlds, omvärldsläget i, nu och framöver. Vi delar ju i allt väsentligt de slutsatser som det sägs. Jag kommer tillbaka till någon. Vi ska enligt solidaritetsklausulen utgå ifrån att vi bygger säkerhet med andra. och Jag kommer komma tillbaka till det lite grann. Det ligger till, till, eh, som grund för detta. och Vi har inte på något som helst sätt fört några resonemang eller variationer om ömsesidiga försvarsförpliktelser. Vi uppfattar att det politiskt sett är inte på dagordningen. och Vi har inte tyckt heller att det är meningsfullt för oss att föra några sådana resonemang. De här grunderna är ganska eh, viktiga tycker jag att ha med när man sen ser hur vi ser på slutsatserna också. Jag ska inte gå igen så mycket om metod, jag ska bara trycka särskilt på att eh, tittar man på regeringsbeslut 7 som vi då tittade på, fick till uppgift att redovisa det nu gällande beslutet och eh, hur det ser ut med ekonomin så utgick vi från de uppgifter vi har idag. Den nu beslutade insatsorganisationen det leder till ett visst anslagsbehov och vi kom fram till slutsatsen att det finns en underfinansiering i, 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 termen fram, i tidsperspektivet upp till 2019. Det vi nu har jobbat med det är en prolongerad ekonomi, en given ram. Principerna, återigen de bärande principerna, det leder till slutsatser i förmåga och uppgifter och det får också då säkerhetspolitiska konsekvenser. Jag ska inte uppehålla mig så mycket kring eh, omvärlden, men för när vi talar om och tittar på en framtida utveckling av vårt eget försvar så är närområdet självklart av den mest vitala betydelsen. Och vi ser fortfarande eh, inte något ensidigt angrepp mot Sverige som sannolikt. Det är även framledes ganska osannolikt. Men uppstår det en, en Förlåt mig, nu är jag lite fel här. Jag kommer tillbaka till det där. Om man tittar på de faktorer som präglar vårt närområde, jag är tillbaka till bilden här, så vill jag framhålla några som jag tycker är väsentliga för just närområdet. Vi har att bara konstatera att Ryssland genomför just nu ett gigantiskt moderniseringsprogram på sina väpnade styrkor. Och det är inte lika med som jag tycker ibland debatten att vi på något vis vi vill framhäva att Ryssland utgör något hot. Det är inte, absolut inte fallet. Men vi kan bara rent objektivt konstatera att i vårt närområde sker detta, denna modernisering. Det innebär att det kommer också finnas resurser av eh, ganska så, eh, stor dignitet i framtiden. Vi är också medvetna om att det finns problem inom ramen för detta. Har man tillräcklig ekonomi för att klara av det här moderniseringsprogrammet? Vi har i vårt perspektivstudie utgått ifrån att man gör det i allt väsentligt. Det är ganska ologiskt att ha någon annan utgångspunkt för oss. Vi har ett förändrat geopolitiskt läge i vårt område, närområde. Arktis ökar i betydelse. Östersjön får ökad betydelse, inte minst för de energiflöden som går till och från. NATO uppträder mer frekvent i Östersjön än tidigare och vi ser ju nu på hösten när vi har stora NATO-övningar, vi har stora ryska övningar och vi börjar se ett mönster som mer kanske kännetecknade 80-talet och dess innan. Men det finns också en motvikt mot detta, att alla aktörer i det här området tjänar ju självklart på att i grunden ha ett stabilt, därför att man är beroende av både för försörjningslinjen men beroende för sina egna inkomster, att det ska vara stabilitet. Så det finns självklart två sidor av det här. De flesta länder i Europa minskar sina utgifter, mer eller mindre. Och i USA vi, eh, fokuserar allt mer mot Asien och Stilla havsregionen Och successivt så minskar man engagemanget i, i Europa. Kommer jag in då på konfliktkaraktären som jag började på lite felaktigt när jag skulle prata om den bilden. Så tittar man framåt och, och, i ett perspektiv. Hur skulle en konfliktkaraktär här kunna se ut? Ja, ett ensidigt angrepp mot Sverige ser vi fortfarande som osannolikt. Men det är lika osannolikt att om det uppstår en väpnad konflikt i vårt närområde, att vi inte dras med. Det är också en viktig slutsats. Vi har en egen solidaritetsförklaring där vi har förklarat att vi ska ge stöd i någon form till de länder som blir angripna inom EU och Norden. Så det ligger ett signalvärde redan där, men vi tror att det är inte bara det, utan själva karaktären av, av en konflikt är ändå sådan att vi inte kommer att kunna undgå det här, om vi än så vill. Det är inte heller frågan, om man tittar på målval, att man, en angripare skulle liksom på det gamla sättet vi ser invadera eller behärska hela territoriet utan snarare kanske att ta viss nyckelterräng för att flytta fram sina egna eh, förband. Det kan vara LV, det kan vara flyg, det kan vara sensorer. Förhindra en tredje part att förfoga över den här terrängen. Det kan också vara att slå mot infrastruktur, mot ledningscentraler, mot strategiska mål i vårt land. I syfte kanske att förhindra oss att just använda solidaritetsförklaringen. Att, att omöjliga oss som en aktör eller sätta någon form av press för att få igenom vissa eh, saker som man önskar sig. När det gäller medel så är vi, lever vi ju i eh, ett närområde med länder som har konventionella högteknologiska eh, system i allt väsentligt. Och här kan vi bara konstatera att tittar man framåt så blir det mer och mer möjligt, inte bara här men naturligtvis på andra ställen också, att åstadkomma effekt med fjärrstridsmedel. Man behöver inte engagera sig per se på, på exakt det där man ska slå till utan man kan göra det på stora avstånd. Man kan göra det med cyber och man kan åstadkomma förluster på det sättet egentligen på samma sätt, i alla fall med en stor förödelse utan att offra eh, män, kvinnor och eh, dyra system. Och ska man ta viktig terräng så har man eh, rörliga insatsstyrkor som kan agera snabbt. Sen deltar vi också internationellt, eh, har så gjort under många år och eh, konfliktkaraktären om man skulle jämföra med vårt närområde och hur det skulle kunna ata sig mot ett internationellt, en internationell konflikt så skiljer de sig åt. Och här är bara några exempel. Man kan ju göra det här mycket vidare, den här analysen, självklart. Men i vårt närområde så är det i huvudsak rör det sig om konventionella stridskraft och högteknologiska sådana. Medan när vi deltar internationellt i de flesta konflikter, Afghanistan är ett exempel, Balkan där vi har varit i många år, på väg att lämna som ni vet, men dock så hör det sig mer om en hybridkrigföring där vi både är högteknologi och det är konventionella, men också asymmetriska. Det kan vara självmordsbombade, det kan vara hemmagjorda e ied laddningar Det är en blandning av eh, det ena och det andra. I närområdet så slår, kan man då slå eller slår oftast ur någon form av ut, utgångsgruppering. Internationellt när vi deltar så är det expeditionärt. Vi ska flytta oss till en insats. Vi gör det ofta ihop redan från början i en koalition. Eh, det kan vara olika miljöer, allt ifrån eh, om man talar om klimat så kan det vara allt från 50 minus till plus 50 grader och det kräver väldigt olika logistiska lösningar för att ta några exempel. I närområdet så är det händelsestyrt. Vi kommer inte i vårt land kunna styra den här händelsen i, i hela området, medan internationellt när vi deltar så är det politiskt valbart. I beslutet 2009 eh, så fick vi en inriktning som innebär att de blå stridskrafterna flyget och marinen, ska i huvudsak dimensioneras för närområdet. Och vi tror att i en krympande försvarsmakt, med en prolongerad ekonomi, så måste det nog till en ännu tuffare prioritering där närområdet blir dimensionerande fullt ut. Och Det innebär inte att vi inte vill delta i internationella insatser. Tvärtom, vi tycker det är väldigt värdefullt när vi så gör och vi kan göra nytta. Det är naturligtvis en politisk vilja. Men om vi nu måste välja och i en krympande försvarsmakt, återigen, så tror vi att då måste man nog vara ganska fokuserad på de uppgifter vi har hemma och sen när det är tillämpbart och vi passar in, och det har vi visat så många gånger att vi gör, så kan vi agera. Teknologiutvecklingen är central när man tittar framåt. Och vi lyfter fram fem områden som är av central karaktär för hur vi resonerar. Det här är fem områden som redan idag existerar. Det är inget, inget eh, framtidsvisionärt utan det är fem områden som finns men de accelererar rätt så snabbt. För det första rymdbaserade förmågor. Och där finns det flera användningsområden. Alltid bild, signalunderrättelse, Övervakning, det kan vara kommunikation mellan förband, det kan vara kommunikation mellan plattformar. Positionering, GPS-system motsvarande. Och de större länderna vill också ha en rymdlägesbild där man ser faktiskt hur det ser ut för det börjar hopa sig en hel del saker uppe i rymden som ni vet. Och Tekniken gör det eh, mer och mer eh, användbart. Och tittar man på upplösningen idag på satelliter så kan den egentligen ha en bildupplösning ner till en halv meter. Och Det visar ju lite grann av vad man kan få ut av det här redan idag. Och Utvecklingen går mot mindre eh, satelliter, mini miniaturisering och därmed också lägre kostnader. Obemannade system. Vi har en snabb utveckling de senaste tio åren. Cirka 40 länder har idag redan någon form av obemannade system. Vi själva har ju för eh, underrättelseinhämtning, situation awareness, så har vi ju det taktiska systemet Örnen och vi har två stridstekniska system, örnen, eh, Falken och Svalan. De här har vi ju använt väldigt frekvent, inte minst i Afghanistan, och visat sig vara nödvändiga. Det finns system både för luft, sjö och mark. Och inte bara för underrättelse utan också med bekämpningskapacitet. Och här finns ju en diskussion som har varit ganska aktuell om drönare. Det finns också folkrättsliga aspekter men icke förtyd. det här system som finns och som utvecklas i hög takt. Och trenden är ju att man kan få allt mer aktionstid med dem, upp till 250 timmar. De blir med därmed mer och mer långräckviddiga. Samtidigt så ska man vara ärlig och säga att de har också vissa begränsningar och känslighet. Tittar man på luftburna system så agerar de mest där man har lufthärdarvälde. För de är känsliga för bekämpning. De är känsliga för cyberbekämpning också, cyberkrigföring. Vi själva har de här systemen idag som jag sa för situation awareness. Man kan också tänka sig till exempel till våra ubåtar att man kopplar bekämpningssystem som man kan använda med ubåten som bas. Några exempel. Cyber. Försvarsberedningen har ju särskilt tryckt på detta i sin första rapport och talat om och då talar vi inte bara om militära utan överhuvudtaget nationens behov av att skydda sig emot cyber. Eh, och man talar om att man behöver en separat utredning. När vi tittar hos oss så har vi ju tittat per se på de militära systemen. Och vi har idag en, en defensiv kapacitet som är ganska så god vill jag säga. Det vill säga att vi kan sätta upp brandväggar och, och skydda våra egna system. Vi satsar nu, och det visar väl betydelsen redan nu, vi satsar i år 25 miljoner som vi har prioriterat bort andra saker för att bygga upp det vi kallar en logganalysenhet som inte bara ska stanna vid brandväggen utan också försöka gå in. Vem är det som knackar på dörren? Så att vi ska försöka. Det är ju ett, ett otroligt arbete att ta fram detta och kräver djup kunskap och mycket teknik naturligtvis. Och där satsar vi pengar. Det är ett exempel på att vi gör redan idag. Men vi har inte mandat att ut, eh, utveckla offensiv förmåga. Och där skiljer vi oss ifrån eh, de nordiska länderna. Och vi framhåller i rapporten att det är väldigt viktigt att vi får det här mandatet. Och jag talar nu om militära system mot militära system, så jag är inte inne på, på, på samhället i övrigt. Eh, här är det ju så att här kan man, som jag sa redan tidigare, man kan åstadkomma stor förödelse utan att offra män, kvinnor och dyra vapensystem. Och det vore egentligen ganska så obegåvat om inte vi själva utnyttjar den möjligheten som alla andra egentligen i vår omvärld redan har idag. Det är något som vi lyfter fram särskilt. Jag läste en artikel som kom här bara för någon vecka sedan. Det var ett uttalande från försvarsministern eller om det var statssekreteraren, det kommer jag inte riktigt ihåg i, i England, där de nu anställer flera hundra cyber warriors. Eh, och han påtalar särskilt och trycker på behovet av både defensiv och offensiv förmåga. Och i England hade man också i samma artikel, framgick det, 400 000 intrångsförsök på mot de militära systemen under de senaste åren. Sen är det ju svårt att detektera och det ligger ju lite grann i det här att få mandat för hela att se vem som är aktör. Det, är ju en, och det kräver djup kunskap och, och ibland kanske också lite tur inbillar jag mig för att komma ända fram till detta. Det fjärde området är fjärrstridsmedel och egentligen är det både fjärrstridsmedel i offensiv karaktär men det är också fjärrstridsmedel att skydda sig mot dem. Ballistiska robotar eh, som finns med en, en räckvidd upp till 500 mil, inte så stor precision, hundratal meter, men med väldig anslagsenergi och med stor förödelse, kan förses med substridsspetsar, kan förses i värsta fall med massförstörelsevapen. Kryssningsmissiler, 4-7 meter långa, en räckvidd på upp en bit över 100 mil kan man sätta på flygplan och få ökad räckvidd på det viset. Finland har köpt sådana offensiva som man sätter på standoff som man sätter på flygplanen. Låg höjd, egna målsökare, precision på meter. Utvecklingen är mer och mer satellitbaserad navigering och mindre jetmotorer. Billigare, icke-statsaktörer kan skaffa sig detta. Det kommer inte längre vara någonting som är så exklusivt så det är föran, föranlåtet bara de större staterna. Tittar man på för försvar emot både ballistiska och kryssningsmissiler så finns det eh, system för detta. Eh, vad gäller ballistiska robotar så är det dyrt, det är ingenting som vi kommer kunna skaffa oss på egen kraft, det vill jag säga direkt. Det finns också system för kryssningsmissiler för att försvara, mig, försvara sig mot detta. Och här var ju ett av skälen till att vi redan i det liggande budgetunderlaget har prioriterat att börja omsätta vår egen medelräckvidd i luftvärnsförmåga med robot 97. Just med att vi har inget effektivt för att skydda oss mot kryssningsmissiler. Det byggs upp här kommande år en amerikansk eller NATO-robotsköld i Europa. Främst då mot ballistiska och medelstansrobotar självklart. I vilken mån vi indirekt ligger under ett sådant paraply och hur mycket man kan räkna in, den är svår att bedöma. Sammantaget så innebär den här teknologiutvecklingen många saker, men ändå vill jag lyfta fram att tröskeln sänks man kan åstadkomma saker och ting återigen utan att eh, egentligen gå in med, med människor och system. Man kan göra det på distans, både mentalt och praktiskt. Man kan göra det med cyber och i, i bästa fall också utan att synas. Man kan överraska och slå till om man har precision mot strategiska mål på, på, på metern och Ett exempel tycker jag är då det nu som inte blev någonting när USA var beredda att slå till mot Syrien. Det, är ju, det var inte frågan om något annat eh, i inte mer alla fall inte inledningsvis, mer än att på distans skjuta kryssning, kryssningsmissiler emot strategiska mål. Med det här i botten så har vi då, eh, sett att man tittar på en, en framtida försvarsmakt som inte kommer att kunna... Förutsatt att man nu inte bestämmer sig för att det ska läggas på eh, riktiga substantiella bidrag på detta så måste man prioritera. och då ser vi att Principen måste vara att vi har System och förband som är stabiliserande i fred och kris. Och när man kommer till den rena krigssituationen så måste vi prioritera sådana system som ger en tröskeleffekt mot eskalering. Det ska helt enkelt kosta inledningsvis. Det måste vara någonting som man möter direkt. Ingenting som man på tiden drar ut utan det måste ge effekt direkt så att man har med det i beräkningen. Och man kan göra det med förband med hög responsförmåga, teknologi återkomma lite grann, ökat militärt samarbete. Så det gäller också att ha förmåga att kunna tolka och möta icke konventionella skeenden och där är ju cyber en speciell eh, utmaning kan man ju säga. Är vi under attack och det är vi och hur mycket ska vi bedöma det som? Och två alternativ har vi sett eh, som eh, då eh, vägval. Eh, antingen kan man fortsätta med och en bibehållen kvantitet. Det behöver inte vara exakt i och 14, men så ni förstår lite grann. Då kommer vi att gradvis få en sämre och sämre förmåga. Systemen kommer degradera. Både i tekniknivå men ytterst naturligtvis i möjlighet att lösa uppgifter. Eller får vi satsa på det som vi egentligen spått inne på, högteknologi. Det kommer dock att ge, och nya förmågor, men det kommer ge reducerad förmågebredd. Det har ett pris. Förutsatt återigen en prolongerad ekonomi. Det väsentliga i detta vill jag säga, det som står längst ner här och det är faktiskt taget direkt ur citat ur själva rapporten och det är att ingen av de här handlingsvägarna löser uppgiften. Utan båda uppgifterna kräver ökat samarbete med andra. Och då har vi ett samarbete idag. Vi har ett nordiskt samarbete, vi har ett europeiskt samarbete, vi står ju NATO väldigt nära som pfp land och Vi gör väldigt mycket. Vi, samlar, vi köper material ihop, vi gör utbildningar ihop, vi övar otroligt mycket ihop. Eh, jämfört med Tidigare Jag övade ju inte alls, men vi övar mer och mer ihop. Så vi gör väldigt mycket. Men ändå så måste man ju vara ärlig och säga i att vi kan åstadkomma allt detta. Men det finns ju en gräns som man då, om man inte ska ha någon form av ömsesidiga förpliktelser, även med en solidaritetsklausul, så bygger det på att det blir ju någon form av risk i slutändan. För vi vet ju inte vem kommer vid en given tidpunkt med en given resurs. Så här måste man vara ärlig, tror jag, emot sig själva. Men å andra sidan, en angripare måste kalkylera med hela skalan. Man kan inte bortse ifrån att det händer saker och ting i ett samarbete, även om inte det är på förhand uppgjort eller planerat. Vi förar, förordar väldigt tydligt alternativet två. Vi tror att kvalitet måste gå före kvantitet av flera skäl. För det första, vi måste skapa materiell förnyelse och möjlighet att också ta in nya förmågor. Eh, vi måste hänga med samhället i övrigt. Det skulle vara märkligt om Försvarsmakten skulle gå mot något annat håll än samhällsutveckling i övrigt i det land vi lever i. Ska vi då eh, internationellt vara en samarbetspartner och bygga eh, interoperabilitet och vara attraktiva att samarbeta med, vilket jag uppfattar att vi är idag i allra högsta grad. Ska vi kunna producera eh, materiel ihop med de samarbetsländer vi har, ja, då kräver det också att vi har, ligger på samma eh, tekniknivå. Och i, i det, till syvende och sist med den enskilda officeren, soldaten, sjömannen. I en duellsituation måste man veta på förhand att man har en chans. Ser angriparen mig på 90 eh, kilometer och jag bara på 40 så är det ganska dåliga år. så Det där kan man applicera på i princip olika system. Det måste finnas en rimlig eh, möjlighet till detta. Och till sist eh, så skulle jag lyfta fram i ett frivilligt eh, personalförsörjningssystem så ska vi vara en attraktionskraft. Då måste vi också ligga på topp i detta. Och då menar jag inte på att allting är topp precis vid en varje given tidpunkt, men eh, generellt sett. Eh, en försvarsmakt som skulle sakta degradera mot, mot det här första alternativet kommer inte vara en, attra en, en attraktiv försvarsmakt för unga kvinnor och män som ska söka sig till den idag. Sen har vi eh, i perspektivstudien också applicerat det här på lite olika militärstrategiska koncept som vi har spänt ut. Man kan eh, vi har kallat dem proaktiv, aktiv och reaktiv. Jag ska inte fördjupa mig i de här. Vi har inte heller prefererat någon av dessa. Det är bara för att visa att man kan applicera vilket vägval man väljer på olika koncept. Framförallt skulle jag vilja lyfta fram proaktiv. Vi kan ju ha ett koncept som innebär att vi agerar mer offensivt Mer specialförband, mer jägarförband, agerar med cyber, skaffar sig offensiva fjärrstridsmedel till exempel i begränsad. Så man kan flytta fram striden. Det är ett relativt hur vi idag tänker och hur vi då möjliggör. Det fördjupar mig inte i, men vi har belyst detta lite grann i rapporten. Och avslutningsvis så avslutar vi med rekommendationer från vår sida och jag har varit inne på dem, men för att sammanfatta. Närområdet i fokus eh, fortsatt. Vilja att agera internationellt i allra högsta grad. Men i, i, om vi inte eh, kan behålla den försvarsmakt idag utan det blir en trängre, då tror vi måste ha en tydligare prioritering till närområdet. Kvalitet före kvantitet, har jag sagt. Vi måste försöka fokusera på det som ger hög tröskeleffekt inledningsvis. Samarbete i Norden. Vi samarbetar just nu i exakt redovisade jag häromdagen i 126 aktiviteter eh, med de nordiska länderna, en eller flera länder och det ska vi fortsätta med. Vi kan gå vidare, utbyta informationsläge, vi kan nog i incident och i krisnivå agera. Men det finns ju också en gräns när man liksom passerar detta med någon form av ömsesidig försvarsförpliktelse där man på förhand kan planera in det i en försvarsplan. Och den gränsen är ju inte aktuell. Eh, och också för att kunna agera så måste vi bädda för politisk handlingsfrihet eh, genom att försöka verka och vara så interoperabla som möj möjligt. Plug and play så långt det går. Eh, och det görs mycket idag men här måste man då kanske satsa ännu mer. Eh, nya förmågor, jag upprepar mig inte där. Cyberoffensivt, väldigt viktigt att få mandat för detta. Och den sista är att vi tycker att nästa försvarspolitiska beslut måste fokusera på att ha balans mellan uppgifter och resurser. Det finns en obalans redan idag, även ifall jag sa regeringen har puttat in en, en pinne i den brasan i positiv mening, men det finns trots allt kvar och den accentueras efter 2020. Eh, vi har nu inte haft tid, men det finns också ett bra skäl till att vi har inte genomarbetat några strukturer. Vi inte det att då väljer vi bort det och så väljer vi in detta. Jag tror det är viktigt att man istället tittar på huvudfrågan och att man låser fast vid att bestämma sig vilken vägval man ska gå och vilka konsekvenser det ger innan man låser på enskilda förbandstyper eller vilka tidpunkter det kan vara. Slut. Tack! Tack så mycket. Då ska vi öppna upp för en gemensam Ni får räcka upp så kommer det mikrofoner. Jag vill först bara inleda själv med att ställa frågan om det här med förmågereduktion som det pratas om. Och för, också för att Det krävs nya förmågor. Cyber är en viktig del. Men Ser du idag att det finns förmågor som då inte behövs? Och Vilka är det? i sådana fall? Ja, Det var precis den frågan som jag inte kommer att falla i. Hade jag nu sagt eh, si eller så, så hade, kommer man att låsa på det och glida ifrån huvudfrågan. Eh, vi är inte där ännu. Jag vill säga, det handlar inte om att man skulle se det, att se väljer man bort armén, eller marinen eller, eller flygvapnet. Jag tror att vi kommer att få välja bort både djup... Alltså, nu har vi inte så stort djup längre, för det finns mm. inte så mycket av vardera sorten. Jag tror att det kommer vara sånt som egentligen successivt kommer att försvinna i alla arenorna. Och då får man, göra det. man måste ändå säga ändå Har man en given ekonomi så får man inte allt. Och det är det vi försöker peka på och då kommer vissa saker att försvinna. Och jag tänker inte nu låta mig lockas in, jag har kanske en egen uppfattning vad jag tror, men jag tycker att det är fel. för Då låser vi tankarna helt fel mm. och då undviker man huvudproblematiken. Mm. Men det trycks ju oerhört mycket på ett ökat behov och ett ökat samarbete i olika kontexter. Ser du att det kan eh, kanske hjälpa till vad, jag, vad gäller just det här förmågelyftet inom vissa områden? Att... Ja, alltså, om vi nu säger att vi får eh, förutsatt given ekonomi att vi får kanske välja bort eh, olika system eh, Allt eftersom för att eh, bibehålla nivån, kanske välja in nytt också som jag pekar på här. Så är det klart, då får vi utgå ifrån att någon annan eh, kan ha denna. Och... Vi tar inte ställning och jag menar nu, vi tar inte ställning till någon NATO-diskussion men vi kan inte heller tycker jag, undvika liksom kärnproblematiken. En angripare måste som jag sa här tidigare, måste beakta... Hel. Jag kan inte sitta och räkna bort ens vårt bidrag i en konflikt i vårt område. Jag vet ju inte vad som händer, hur saker och ting utspelar sig. Hur snabbt de är och hur snabbt man kanske hjälper varann eller bistår. Vara jag kan inte räkna bort det. Men om vi på förhand i en operativ planering, som vi har kunnat vara vana vid att vid en sån händelse så ställer jag min egen brigad där eller mitt eget divisioner där eller mot den och den uppgiften. Då har vi inte de resurserna och då måste vi ju på något vis utgå ifrån att vi någon typ av så får någon annan komma med dem. Mm. Uh, uh, och då kan vi inte annat, Så länge vi inte har något annat än, än solidaritetsklausulen, och det är det vi förhåller oss till hos oss, så får vi försöka bädda för interoperabilitet. Plug and play. Vi gör ju massor idag. Vi har ju övningar inom alla arenorna med EU-länder och Nato-länder, så vi har ju gått en lång bit på detta. Men det är ju inte så att i en händelse av en väpnad konflikt att allt hänger ihop. Utan det finns, Då måste man gå ännu längre, inte minst hur ledningssystem och hur beslut ska tas. Mm. Eh, tack så mycket. Vi öppnar upp för frågor. Då har Vi först den här på första raden. Det kommer en mikrofon. Ja, eh, jo, eh, du säger själv mot slutet att eh, inget av alternativen löser uppgifterna. Och, eh, om man då utgår från gällande försvarsbeslut, FB09, så finns det ett antal övergripande grejer och uppgifter för Försvarsmakten som ska kunna gälla som jag förstår det, i alla konfliktnivåer, från den lägsta till den högsta. Hade det då inte varit rimligt att man hade utgått från... för Det hade inte varit en rocket science för några kompetenta officerare att bryta ner de här övergripande uppgifterna till konkreta uppgifter, menar jag. Jag själv erfarenhet av ett antal perspektivplaner. Och Då hade det väl varit rimligt att ÖB och hade eh, presenterat ett alternativ som löser uppgifterna i gällande försvaret istället för bara bli kuschad och hukad åt ett rent defetistiskt som jag ser för närvarande. Tack så mycket. Varsågod. Nej, alltså det, du får gärna se det så. Jag ser det inte så. Vi försöker vara tydliga med slutsatserna. Jag tycker inte vi duckar för dem i detta. Vi har, kan självklart på, på avrop och på uppgift så kan vi ta fram vad får man för om man lägger på X kronor eller Y kronor. Även idag så ska Jag säga, och jag tänker inte låta mig ledas in i några veckodiskussioner eller något annat, men även idag bygger ju vår säkerhet på att vi gör det med andra. Det är ju, framgår alldeles tydligt. Det är ju inte så att vi har ett försvar som skulle klara en angripare från dag ett till krig, kriget är slut. Utan det bygger även idag på att vi eh, räknar med att få hjälp av andra. Jo, det, den här vägen visar ju att det kommer bara öka i, i betydelse. Men eh, att om vi skulle lägga på någonting där vi blir helt självbärande, hur vi nu ska definiera det, då, då talar vi nog om väldigt stora belopp. Men det är självklart. Varande från Försvarsmakten så tycker jag att i den mån vi inte har ömsesidiga för försvarsförpliktelser så tycker jag det är bra så mycket som vi kan. Alltså Det är ju utgångspunkten. Ju mer desto bättre, självklart. Och hur mycket mer kan man då utan att gå in på ömsesida försvarsförpliktelser? Alltså, jag, jag kan inte. Det blir ju fel om jag ska gissa. Får mm. vi 5 miljarder kan vi det eller får vi 10 mm. miljarder och så vidare. Jag tror ändå att vi går ju mot någonting där inte bara vi, det gäller alla länder i Europa eh, av motsvarande storlek i alla fall. Jag tror EU eller Nato så bygger det på mer och mer samarbete. Det är inga länder som liksom har det här ensidiga perspektivet längre. Mm. Men det finns ju en skillnad och den får man ju inte sticka under stolen med att vi är trots allt militärt alliansfria. Sen tror jag återigen att en angripare måste beakta hela biten. Eh, vad händer? Vem agerar? Och När agerar de? Så det är inte helt snutet ur näsan. Men är man inte med då, då har, finns det också en risk i det. Det måste man ju vara ärlig och erkänna. Mm. Tack, då har vi en fråga där. Ja, eh, presentera dig. Du, Peter Nordbecker, du nämnde att du var ogärna svarar på den här frågan som du fick först. Va? Men jag vill ändå komma tillbaka till... den. ÖB måste ju, eftersom ni förordar den här alternativ 2 måste väl ÖB, eller Försvarsmakten ha sagt vad är konsekvenserna i operativt och strategiskt hänseende om vi minskar den och den förmågan? eller den och den förmågan? Hur ska det? Ni måste på något sätt ha hjälpa politikerna att tala om vad är konsekvenserna av detta? Det Har ni inte med det i den här perspektivplanen? Annars blir det ju att svansen styr, alltså att systemet kommer inte med och så blir det något här. Ni måste ju ändå ha att huvudet styr det här. och tala om. Vad är konsekvenserna? av det här? Ja, jag vet inte om vi är så otydliga. Med detta. Konsekvensen är att vi steg för steg blir än mer beroende av andra. Det är konsekvensen. Vi skulle kunna sätta mått på det, att då skulle vi klara sig och så. Men då är vi inne på krigsspel och då måste vi ju spela specifika resurser. Jag vill inte, utan det finns en tydlig konsekvens i detta och det tycker jag är ett första steg att man måste ta hänsyn till. Um, sen kommer ju naturligtvis bilden. Vad är det man väljer bort och så där? Och då måste man gå in och det, återigen, vi har valt att i den här... Det, vi kan ha, självklart så kan vi säkert hyfsat snabbt börja få fram en sån lista och börja se hur det skulle kunna utveckla sig. Vi har valt att inte göra det. Jag tror det är klokt. Dels har inte tiden medgivit det, dels så tror jag att vi skulle låsa helt fel. Då skulle ni som företräder någon tanke om något system, skulle ni vara helt låsta vid detta istället för att titta på... Jag tycker vi är ganska tydliga. Jag tycker inte vi duckar alls. Mm. Eva Haldén, varsågod. Ja, Tack så mycket. Jätteintressant. Jan. Eh, och tidigare frågor är ju frestande, men jag ska inte gå in på dem. Eh, det jag funderar på är... lite Försvarsmakten har ju, det är ju ganska många gånger som ni nu har lämnat in underlag till regeringen och sagt att det här kommer inte att fungera. Eh, det går inte att innehålla det som beslutades i, i eh, 09. Eh, även om du säger att försvarsreformen ligger fast. Eh, två frågor. Eh, när stod det klart då att den, det som beslutades då var underfinansierat? Om vi använder oss av det uttrycket? Och eh, en liten bedömning här nu bara. Eh, tror du att politikerna börjar lyssna nu? Ja, exakt när eh, vet jag inte om jag vågar eh, gissa mig till. Det är ju inte så att det kom en uppenbarelse en viss dag utan jag tror att det är lite som man upptäckte allt efter vägen här. Eh, och eh, går man till det här så kallade RB7 som vi svarade på första i tredje, så var ju det bakgrunden till det var ju att vi under något år hade haft dialog med den politiska ledningen eller överbefälhavaren hade haft det om och, och framfört det här på olika sätt i dialogen, vilket ju ledde till att vi fick den här uppgiften. Så jag säger den insikten kom väl så att säga successivt, men kan säga, den kom väl ett kanske ett par år efter. Då ska vi se. Men, ja, jag får bara ja, ser, säga en sak till till Eva jag ska säga tror jag politikerna en sak till Sen är det så att man baserar ju mycket det här på det underlag som togs fram 2009 030 vi har en diskussion nu med Försvarsdepartementet om och som också finns i budgetpropositionen om personalutvecklingen vi har inte riktigt samma bilder vi behöver inte gå in på men vi har inte riktigt samma tolkning jag tror att i det här 01-30 pappret som dåvarande då överbefälhavaren Håkan Sören skickade in så tror jag det var väldigt ovanligt att ÖB, jag tror att det var till och med fetmärkt och till och med inramat med sådana här fyrkant och allt annat. Man talar om att detta är inget underlag som innebär att man har, kan bygga det på en säkerhet vad som gäller om tre, fyra, fem år. Inte minst när vi byter ett helt personalförsörjningssystem. Om jag tror att politikerna är så vidare ja, det, det vill jag inte värdera. Jag utgår ifrån att, och även om jag får signaler här, så hoppas jag att vi är så pass tydliga så att man åtminstone tycker att man får tillräckligt för att kunna föra en diskussion vidare. och Sen får ju vi fördjupa underlag om man sen vill ha det utifrån olika resonemang. Mm. Men Den här ska ju tas till svara på något sätt mm. i alla fall inom mm. regeringskansliet och inte minst inom nästa försvarsberednings eh, Då ska vi se. Bo Pellnäs har vi där. Det kommer en mikrofon. Här. Tackar. Ja, under ganska många år har vi valt kvalitet före kvantitet. Och nu är kvantiteten så liten så man får inte ut så mycket kvalitet av den. Men det, det leder till en annan problem. Alltså man blir då beroende av samverkan. och samarbete naturligtvis. Men tidsmässigt så är ändå veckoresonemanget intressant. Hur många timmar, hur många dagar hur många veckor orkar man vänta på den här samverkan och hjälpen? Och, och Det måste ändå vara intressant att definiera det för politiker. För på är det på det viset att vi får alldeles för liten tidsmarginal då måste ju hjälpen vara här väldigt tidigt i en konflikt vilket kommer att vara politiskt oerhört problematiskt att komma fram till. Mm. Ja. Ja, jag delar helt din uppfattning. Sen är det ju så att när man bygger det här och tittar på olika tänkbara scenarier hur en konflikt kan uppstå och den kan utveckla sig, så kan det se himla olika ut. Hur uppmarscherat är det, till exempel, om man använder ett gammalt klassiskt uttryck på Natosidan eh, med övriga EU-länder och annat. Det, det är väldigt svårt att sätta något exakt. Man kan spela olika. Vad vi tror och lyfter fram här är ju att vi tror inte på något segt försvar i väntan, utan vi tror att vi måste ha någonting som svider tillräckligt, så man tycker att det ger ett ordentligt sting i början. Och där ligger det en tröskeleffekt som jag talar om. Och den ska väl också inte bara skapa stinget första minuten, utan också lite tidsrespit. Det kan ju vara så att eh, vi är redan involverade på ett sätt så att om jag säger hjälpen redan finns där, men det kan också ta lite tid. Eh, och eh, Slutsatsen här är ju att vi blir mer beroende av den, tveklöst. Mm. Då har vi en fråga precis bredvid här, Jörn Bäckman. Eh, Jörn Bäckman? Uthållighetsfaktorn som Bo berörde är ytterst intressant. Men vi har inte talat om samhället. Försvarets möjligheter att, att vara eller mindre uthållet hänger också samman med hur det ser ut i samhället i övrigt. Jag tänker på sjukvård, jag tänker på försörjning. Det finns massor med aspekter. och Det finns också möjligheter för en angripare att slå ut väsentliga funktioner hos oss. Rikets ledning talar vi om förut alltid. Jag menar, när man tänker på de här drönarna så börjar man bli orolig. så jag, jag tycker uthålligheten är en intressant fråga men det måste ses i ett bredare perspektiv än bara inom elmark, Elsituationen och så vidare. Tack. Får jag säga, det är ju ett, eh, ett av de områden och, och utifrån de spel vi har haft i rådande försvarsplanering. det är ju inget, nytt, för det vet vi som har varit med ett tag att det, det är ganska naturligt, men de, de kommer fram just det. Där. Du talar om el, du talar om sjukvård, talar om transporter och så vidare. Det kommer upp och eh, jag tycker ändå att även, vi har belyst också det i rapporten eh, till del. Vi har nu eh, och det tycker vi är positivt att eh, MSB har fått ett uppdrag att titta på det civila försvaret. Jag hörde någon som uttryckligen sa här om veckan att totalförsvaret är inte avskaffat. Så att vi har en, tycker jag, en bra dialog och vi börjar nu arbeta, inte minst med MSB, för att ta tag i de här. Där ska man ju också se inrättandet av de tillbakagången till en regional nivå med, med de staber som är inrättats för att knyta an med de regionala ledningarna, framförallt länsstyrelserna. Så att det är ett litet återtåg där, Jörn, skulle jag vilja säga. Men idag, hur bedömer ni samhällets robusthet? samhället blir ju mer, och det är ju alla som sitter här samhället som samhälle blir ju mer och mer känsligt också. Mm. Vi talar om cyber och vi talar om eh, kryssningsmissiler som kan slå ner precis i huvudet på vem som helst. Det är klart att samhället är ju eh, otroligt känsligt. Mm. Man grävde av en kabel här i Stockholm nu för lite sedan och hållade i massa problem för de marina systemen så visst det finns ju i, i, hela tiden i denna och det tror jag alla och jag uppfattar idag sitter säkert de som är duktiga och kanske till och med det som profession. Jag uppfattar att varenda för Företag idag, nästan alla, lägger ju massor med kraft hur de ska skydda sig. Mm. Tala om banker, om vi ska nu gå in och tala om cyber och annat. Så att det det liksom finns ju ett tänkande idag som är mycket, mycket i detta. Är det tillräckligt? Nej, förmodligen inte. Det kan vi nog vara alla överens om. Mm. Då ska vi se, då har vi en fråga först där bakom. Jörn Bäckman. Där, ja, precis. Tack så mycket. Ulf Svensson, Svenska Pugwash. Min fråga är just cyber och samhället. Det gjordes en separation mellan civil cyber och militär cyber. Och attackförmågan är mycket starkare på cyberområdet än försvarsförmågan. Från rysk sida och kinesisk sida har man sagt att om det ryska samhället eller det kinesiska samhället hotas av cyber så kan man vara beredd att svara med kärnvapen. Vad är då dessa angrepp på samhället? Man kan sluta ett landskommunikationssystem totalt, ett elsystem totalt, ett finansiellt system totalt. Det måste vara oerhört viktigt att bygga upp ett försvar mot sådana risker. Väl mera centralt än att bygga upp en offensiv cyberkapacitet för ett nordiskt eller europeiskt slag, krigsfält, som ju är ganska osannolikt. Mm, tack. Du Lämna gärna fram mikrofonen till Mikael Holmström precis framför dig. Tack. Ja, tack Varsågod. så mycket. Jag sitter och tittar på sista raden där, balans mellan uppgifter och resurser. Vad jag vet finns det bara ett parti i riksdagen, Sverigedemokraterna, som tycker att ni ska få fyra miljarder till varje år. Så vilka uppgifter måste man då ta bort om man fortsätter med den prolongerade ekonomi som vi har nu? För det är ju det ni har räknat på har ni sagt. Vilka uppgifter ska man ta bort då? Tack. Då har vi två frågor här. Ja, till att börja med vad gäller IT så har jag ingen annan uppfattning än, än vad du själv beskriver. Eh, vi bygger ju och idag har byggt upp sedan ganska många år ett IT-försvar. Jag nämnde det också. Vi uppfattar det ganska duktiga. Nu har jag inga, ingen statistik hur mycket intrångsförsök vi har men vi är duktiga på det. Jag tycker vi har, har bra system för att skydda oss själva. Vi försöker ju nu med också som jag sa försöka gå ett steg längre inom ramen för det mandat vi har. Det är A och O. Klarar vi av det? Ja, det vet ju inte för det liksom, Men det är absolut centralt, för annars så kan vi, kommer vi aldrig till verkan. Men vi tycker samtidigt att det är ganska obegåvat om omvärlden sitter och samtidigt för du lär du dig det. Nu är inte jag kunnig i detta, då, då kommer du också kunna lära dig det andra. Vi brukar ibland säga kan jag det så kan jag det andra också. Men vi har inte mandatet och det vore ganska oklokt om vi inte spelar på den tangenten också. Så det är det vi tycker att vi ska göra och det uppfattar jag att andra länder har. I övrigt så delar jag helt din beskrivning och din upplevelse av det här. Till Mikael Holmström så vill jag säga ja. Vi uttrycker oss ju inte exakt att uppgiftsdela men vi säger så här egentligen att vi kommer inte kunna klara en, en väpnad konflikt. Den blir vi i ökad grad beroende av. Vi har inte satt tidtabeller i dygn eller veckor eller något annat, men vi kommer inte klara det själva utan vi blir mer beroende av samarbete. Vi säger också att det gäller också vid, ska vi säga, långvariga kriser. För att om man har ett, ett försvar som skulle i det här fallet vara krympande och vi skulle få en lång konflikt där vi kanske ska ha till exempel flygsystem eller marina system som ska agera under långa perioder på väldigt höga nivå, uttag. Så kommer vi inte heller att klara det utan att egentligen samarbeta. Vi kan nordiskt samarbeta om det, vi som är i regionen, var alldeles utmärkt. Och som jag sa, jag tror man kan öppna upp den, det är inte min sak och bedöma. Jag tror man kan öppna upp den utan att kanske gå till vad man kallar ömsesidiga försvarsförpliktelser. Eh, kanske man kommer till den, den höga här. Och, och något också när vi pekar ju, det är ju att internationella... Eh, så att säga att vi, vi tror man får fokusera på närområdet. Eh, vi lägger ner en del pengar idag på, eh, på vissa system som ju enkom är till för egentligen att verka internationellt. Det kommer vi inte ha råd med. Så jag tycker vi lyfter fram det. Sen får man väl i en fortsättning beroende på hur, hur man resonerar utifrån detta och titta på uppgift. om det kan vara olika ekonomiska nivåer eller om det kan vara att man vill ha det mer beskrivet så får vi i så fall spola fram bandet en bit till och vi är beredda att svara på det. Sen finns det ju inte idag, det här är en perspektivstudie, när vi talar om nya förmågor, det är ju inte så att jag säger vi 2017 så ska vi ha så så mycket cyber, 2021 så vill vi ha leverans av några Motsvarande Finland ständar, på, på, på och på där. Det här är ju en förflyttning vi talar om nu som inte har några givna tidsgränser hela tiden. Mm. Um, vilket är ju en svårighet i sig naturligtvis, men, men man måste acceptera. Mm. Tack så mycket. Då hade vi en uh, fråga till här framme. får gärna presentera dig. Jag heter Bertil Malmberg och uh, jag har egentligen en följdfråga eller kompletteringsfråga till det Bo Pellnäs sa nyss. Och det har talats mycket om beroende av andra och hjälp från andra. Men jag har goda indikationer på att vi inte ens har logistisk förmåga att ta emot hjälp utifrån. Hur ser du på det? Tack. Eh. Både ja och nej. Eh, när man tittar på hjälp utifrån, och egentligen gillar jag inte riktigt ordet hjälp, men det, det är ju kanske det man ska definiera det som, så är det ju inte givet att, eh, beroende på vilken situation det är, vilken form av stridskraft det är inte givet att allting ska liksom komma in och landa på svensk jord. Vi kan tänka oss ett scenario ute i, i Östersjön där vi har någonting där vi med både flyg och marin verkar utan att vi för den skull behöver ha så att säga, logistiska eh, system för detta. Men du har helt rätt i att vi har ju inte byggt upp hamnar eller flygplatser eller på annat sätt fullt ut för det som är någon form av host nation support som man tittar på Nato och tittar in mot Baltikum. Där är vi för vi, vi har fått förfrågan inom ramen för att vara ett pfp land till Nato och det är en sån sak som just nu vi väntar på besked hur långt vi ska få gå på den och få politisk access. Så det händer saker och ting på det området. Så att, men allting är så att säga inte ogjort. Det finns mycket hjälp du kan få utan att du uttryckligen har gjort allt detta. Men ska vi ha det fullt ut måste vi också titta på områden som du nämner. Mm. Tack, då har vi en fråga till här från Eva Haldén. Ja, tack. Förra veckan så hade vi ett annat seminarium här om flygvapnet och Johan Viktorin påpekade ju då någonting som är ganska intressant, nämligen ett logiskt tankeglapp. Vi pratar ju om att ja, alltså det här med ett angrepp direkt enbart på Sverige det anser vi vara osannolikt. Utan, och Du har själv pratat om det. här, och vi mm. tänker mm. oss att Om vi nu har en offensiv, leder FI, är ute och rör på sig så är det många som utsätts samtidigt. Och Vad Johan då påpekade, och det som jag undrar om ni funderar på är... Okay, om nu alla i närheten blir angripna vem ska då hjälpa oss, eller vem ska hjälpa någon annan? Hur tänker ni där? Eh, ja, det är ju, du har ju rätt i det stycket. att Jag tror inte man ska utesluta att, att det är ett scenario här att du, du säger alla. Jag ska inte alls utesluta att alla kan bli berörda rätt så snabbt. Och jag sa ju själv här att jag, jag, skulle, jag kan inte se framför mig att Sverige skulle liksom hamna utanför någon form av väpnad konflikt här i området. Mycket osannolikt. Jag tror inte heller det är så att det tar två månader och sen tar det ett halvår. Och sen tar det. Jag tror det kommer nog bli ganska snabbt med den typen av strids och teknologi och allt annat så tror jag det händer. Det ett snabbare förlopp. Vem som hjälper vem, jag vet inte riktigt, alltså det, där hjälper blir lite fel. Då får man se det här eh, närområdet Östersjöområdet och vårat område här inne, får man se det som ett operationsområde. Och då gäller det ju bara att man i det läget har så pass och det är väl det naturligtvis som finns en svaghet att man kanske inte har ledningssystem vare sig politiskt eller militärt fullt ut för att kunna optimera de man då vill samarbeta med fullt ut. Man ska på förhand behöva, det är ju det som NATO har sin fördel självklart att de kan så långt det nu går optimera sådana förberedelser. Mm. Så att jag ser det inte som att någon hjälper någon utan då är det nog ett gemensamt operationsområde. Och garantier kan vi ju aldrig få då? Absolut sagt, inte. Nej. Nej. Får jag ta upp en annan sak som står i den här eh, redovisningen men som du inte tagit upp här och nu? Eh, och det är det att det ganska efterlyses ett, eh, en modern allomfattande nationell säkerhetsstrategi. Skulle du vilja berätta lite om, om tänket där? Ja, det kan jag göra, men jag ska låta Ronny, för du är bättre på det tror jag, och förklara det så att du har jobbat med den. Börja du Ronny där, så. Jo, hej Ronny Molitz förresten. Eh, det är så här att vi har ju redan i tidigare försvarsberedningsrapporter konstaterat att vi skulle behöva det här och man har utökat det vidgade säkerhetsbegreppet till att omfatta i princip hela samhällets säkerhet, vilket vi tycker är väldigt bra. Det man gjorde i den förra rapporten var väl i princip att man sa att man omfattade inte det militära instrumentet och då menar vi att det borde man bygga vidare på. Nuvarande försvarsberedning har bland annat tagit upp de grundläggande värdena som vi har och att bygga en sådan nationell strategi på. Vilket vi tycker man ska göra. Eh, vi tycker att man borde då, likt till exempel Polen och Storbritannien, fullfölja en sån utveckling mot en nationell strategi baserad på nationella intressen. Innan vi har en tydlig definition av nationella intressen så är det väldigt svårt att utforma de medel man ska ha att möta de hoten med. Så det är basen i en sån strategi. Sen så om man börjar titta lite djupare på om man skulle vi vilja se att den innehåller då förutom naturligtvis försvarsmaktens mer instrumentala roll som, som ett verktyg i verktygslådan. Så pratar vi om att definiera dimensioneringsgrunder. Vad är det vi ska basera vår analys på? Vi är inte där, det är relativt otydligt. Vi ser att man måste titta på de internationella ambitionerna. Hur långt ska vi gå? Vad är det vi ska göra? Vad är det vi ska samarbeta om? Att få en sån inriktning blir också väldigt tydligt för oss då. Man kan bryta ner de här nationella intressena på, på det sättet. Man tyck, vi tycker att man bör hantera försvarsindustriperspektivet naturligtvis. Vilket är en av stöttestenarna i samarbetet tillsammans med andra, inte minst i Norden. Hur hanterar vi det? Och slutligen, precis som många har varit inne på här, vi måste ju konkretisera solidaritetsklausulen. Vi måste konkretisera samarbetet tillsammans med andra. Operationalisera det så att vi kan ge och ta stöd. Det kan vara så att våra förband gör bättre nytta någon annanstans. Det är inte bara vi som ska ha den här hjälpen till oss. Det tycker vi borde framgå av en sån här nationell säkerhetsstrategi. Tack så mycket. Jan Sahlestrand, vi har bara en minut kvar ungefär. Va, vad skulle du vilja att vi tar med oss från när vi sitter och läser? Vad är det viktigaste tycker du som står i den här perspektivstudien? Ja, det är Insikt att vi står inför vägval. Insikt att om man inte eh, tillför mer medel så måste man välja väg och vi tror att då ska vi välja kvalitet allt eftersom och det har ett pris kommer leda till samarbete. Nu är inte samarbete negativt, det är positivt, men då måste man också som jag tycker du också sa bra här operationalisera det så att man också vet innebörden. Man får inte liksom låta sig luras i det som vi pratar om materielsamarbete, utbildningssamarbete, övningssamarbete. Vi talar om samarbete när det väl smäller till mm. och då måste man ha klart på besticken så man vet var man kan plug and play. Um, det skulle jag vilja säga är egentligen... Det uh, finns mycket annat, men det är detta. Det tar vi med oss och vi tackar dig för att du hade möjlighet att komma hit idag och Tack. dela med dig av vad som står i studien. Du ska få välja en pocketbok såklart. Så Tack så mycket. Och, eh, men du ska också få en varm applåd. Tack. Tack.